När vi senast lämnade utredningen så hade vi precis haft ett avsnitt i Efterlyst. Vi har fortfarande Lars Olsson som primär misstänkt då han har besökt offret nyligen och uppträdde enligt uppgift hotfullt. Men vi har bara troligen så advokat Adam Banke kan antagligen få honom frikänd för det. Så vi behöver nu få mer bevis mot honom då han är huvudmisstänkt. Sekundär misstänkt är Göran E som blev utpressad, men jag tror inte riktigt att han kan ha gjort det. Det är också möjligt att Dragan och Nina kan ha gjort det, men det är också mindre troligt eftersom Nina i sådana fall skulle ha haft sådana skuldkänslor att hon skulle ha erkänt vid det här laget. Karina, jag tror att vi, Erik, nu gör vi helt enkelt så där. Så får några av de yttre span jobba också. Vi har redan fått en varning för att vi tydligen inte... Så, nu behöver vi bara vänta på att eventuella tips från Efterlyst kommer in också. Och jag tror att vi sätter Evas bostad under bevakning och Lars och eftersom vi inte riktigt har någon... jag tror vi sätter Lars och Pias bostad under bevakning samtidigt som vi pratar en gång till med Lars där. Jag tror inte att Lars har så mycket mer att bidra med, men vi får väl se vad tips... Det var Erik har att säga. Ja, ursäkta mig, jag vill inte störa i onödan, men det verkar som om du favoriserar mig. Och jag tycker inte det känns riktigt bra. Ja, jag vet ärligt talat inte varför du gör det. Eller om det ens är sant, men alla har börjat snacka skit om mig nu. Vi kan be om ursäkt om han nu känner det på det viset. Får se vad polischefen säger då. Det har kommit in fler tips från Efterlyst. Vill du sortera dem? Nej, vi tar faktiskt alla. Tips angående Rudholmsskolan. Svart skåpbil vid 11 juni, men det var bara vaktmästaren. Mälhöjdsbadet, den båt har hittats drivande. Den skulle egentligen vara... Yes. Påstår att Eva Larsson sålde knark tillsammans med sin bror. Eva Larsson... Ah, Ulla Danielsson bor grannen vid Rudholmsskolan och lade den 11 juni kantlen en obekant bil. Hon skrev ner registreringsnumret GPR206, han datorn var lapp. Hon trodde att föraren var påverkad. Ulla Danielsson kom inte på att tänka på lappen för så programmet Efterlyst. Hon minns inte den exakt tiden, men tror att bilen kom vid 09.30 klockan. Bilen var borta 2 timmar senare. Bilens ägare är registrerad på Pia Lindgren. Okej, då tar vi ett snack med Pia Lindgren. För vadå? Vi kallade in honom på ett förhör och kan inte ställa en fråga. Ja. Tips angående skärgårdshamnen. Undlig trälåda hittats, innehöll fiskeredskap. En kvinna ringde och begärde sig att ett par slänga saker i containern. De såg skumma ut. Hade en kärleksaffär med känd riksdagsman. Vem fan bryr sig? Tips angående Rudholmsskolan. En kvinna vid namn Anna-Lena. Då hon endast såg 2 personer. Rektorn Göran Engblom, läraren Kirsch var båda där den 11 juni. Klockan 12 gick Anna-Lena hem. En man ringde att han blivit av med en kniv. Bylte med kläder vid en hiss på Mariatorget, men tillhörde en missbrukare. Sopsäcken visade sig vara samma färg, men inte samma sort som den efterlysta. 2 kvinnor gick omkring på Rudholmsskolan den 12:e och det var 2 lokalvårdare. Eva Larsson uppsätts handla på Pressbyrån på morgonen den 11 juni. Men hon är stamkund där. En kvinna påstås att sätta Larsson den 12 juni på en frisörsalong, men tipset är otroligt. En herrcirkel har hittats liggande i vattnet i en båtbryggande i skärgårdshamnen. Cykeln anmäldes stulen den 28 juni och enligt ägaren blev den stulen utanför hans bostad i Aspudden. Lång rad tips så att säga. Vi får väl kolla vad Pia har att säga om. Jag är färdig nu. Vad gjorde din bil vid skolan där Eva mördades den 11? Ja, jag har ingen aning. Jag var ju i Asien den 11 juni.
Ja, det vet vi. Då plockar vi in Lars, så får vi se om han har någonting att säga om det. Vi ser också till att spara. Ja, sådär. Lars Olsson. Då får vi fråga om han använde Lars, om Lars använde Pias bil den 11 när hon var på tjänsteresa. Nej, det har jag inte gjort. Lögnare! Lögn, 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 lögn. Teknisk utredning av Pias bil, Dora. Dessvärre så verkar vi inte ha tillräckligt för husrannsakan, men vi sätter Peter. I alla fall, när det kommer till Erik så kommer vi nog i det här fallet vara tvungna att sluta oss och använda oss av honom. Vi har visserligen använt honom en hel del, men det är för att vi alltid har två inre span. Men nu så misstänker jag också att vi kommer behöva fler tekniker, så vi kommer köra mer tekniker helt enkelt framöver. Så vi får se vad som händer här. Undersökningen av bilen kommer förhoppningsvis sätta igång snart. Bra, då bevakning till teknisk undersökning på bilen är klar. Då får du spåra den. Klädseln på bilens säten är inte original. Enligt återförsäljaren lät den tidigare ägaren Jonas Ottosson klä om bilens säten i mycket excessiv textil. Tyget är mörkblått i olika nyanser. Det var dessvärre inte så mycket att gå på, men vi får helt enkelt fortsätta och hoppas på det bästa här. Vi får helt enkelt kolla vad spårningen gör för någonting. Pilens ägare registrerar Pia Lindgren, tidigare ägare finns det någon som heter. Men utöver det så fick vi inte vi så mycket att gå på här. Så vi sparar en gång till. Och ny dag. Nu är det väldigt viktigt att vi inte väljer Erik, utan vi tar två tekniker istället. Det kommer sakta ner vårt arbete. Vi kan väl fråga Susanna Kindstrand om hon tog Pias bil då, eftersom Susanna var väl där i närheten vid tiden för mordet. Men det är en långsökt. Sambons bil har satts vid brottsplatsen, ja. Så dessvärre så har vi fortfarande inte tillräckligt för en husrannsakan, vilket är lite störande. Jag hade väldigt gärna velat göra en husrannsakan hos deras adress. Men vart har vi Pias bostad någonstans då? Eller förlåt, Susannas bostad är det ju. Makarna Engbloms, Anitas, Ninas, Evas bostad, Thomas, Jörgen och Carolines, Dragans bostad, Susannas bostad. Vi sätter bevakning på Susannas bostad. Nej, vänta. Från och med nu så ska vi alltid ha tips angående Dragan Petrovic. Han har fått en... Dragan har blivit skottskadad. Men nu så ska vi... Nu ska vi avbryta här. Vi ska se till att från och med nu så ska det alltid finnas yttre span på Lars. Vi ska se om han gör någonting som avslöjar sig. Ingenting nytt framgick i utredningen. Jag hatar det här. Det känns som att vi kan ha kört fast lite. Och ofta så är det så att man antingen väntar på att någonting händer eller att någonting annat. Vi kör en till undersökning av Pias båt. Vi kan dessvärre inte undersöka deras bil mer än vad vi redan har. Så bank och matkort, Evas bostad, Jörgen och Karolins. Så vi fortsätter på det viset. Jag är färdig nu. Spaningen är klar. Han besökte en kemtvätt. Han verkade hela tiden bli rädd för att vara sedd. Var är kemtvätten? Undersökning på kemtvätten omedelbart. Se, det spelade faktiskt någon... Det spelade lite roll att ta en titt på honom.
Vi får hoppas att de inte har kört det hela i kemtvätten, men från och med nu så kommer vi ha spaning på honom hela tiden. Så ser vi till att spara också. Undersökningen. Bensinkvitto undersöker vi omedelbart. Bensinkvittot. Kemtvätten ligger i spaning. Han besökte Arbetsförmedlingen och satt och letade i deras databas. Undersökning Pias båt påträffade ingenting nytt. Kemtvätten är i Fruängens centrum. Anders Axelsson uppger till polisen att han minns Lars Olsson och han sparade kvitto som fanns i de byxor Lars Olsson lämnade in. Som anledning att han sparade kläderna såg ut att ha blodfläckar och därför blev han misstänksam. Hans far hade sagt åt honom att inte kontakta polisen. Fadern hävdade att sonen har vild fantasi och bara trodde att det var ytterligare en av sonens historier. Men tack för den du. Ytterst span på Lars Olsson omedelbart. Vi ska ha ytterst. Bea söker mig. Du, den här killen på kemtvätten, han var en knepig, sorglig figur. Han kollade mig inte i ögonen en enda gång medan jag pratade med han. Ja, jag vet inte. Jag tror att han kan få till det lite grann hur han vill. Jag skulle inte lita på han. Det är möjligt, men det beror väl snarare på vad bensinkvittot visar. Det, alltså, även en blind höna kan ha rätt, vill jag ju bara påpeka. Kvitto där från bensinmacken OKQ8 i Västberga. Datumet är 99 06 11 11 30, eller ungefär. Den tankade bensinmängden är vi ska ha in honom på ett förhör. Det kommer antagligen inte ske idag. Då är jag klar. Ingenting intressant registreras under spaningstiden. Men vi kommer vara tvungna att köra den interna grejen på kvittot först. Sen så ska han in på förhör. OKQ8 bekräftade att deras kvitto, köpet fanns registrerat på kvittorullen och kunde inte lämna fler upplysningar då köpet betalades kontant. Då ska vi ha Karina, Bea, Mark och Daniela. Sådär. Vi har inte så mycket annat val. Då får vi snacka med honom igen. Så sätter vi span på Susanna. Eftersom Pia var i Asien. Vi kan inte riktigt utgå ifrån att Pia var den som genomförde det här. Så. Så. Det är lite intressant hur utredningen kan gå långsamt och intensivt på samma gång. Men samtidigt har vi egentligen... Okej, vi har just nu skäliga... Åh, husrannsakan är möjlig! Trevligt! Då kör vi husrannsakan. Äntligen! Jag har velat köra husrannsakan på det här, deras ställe länge nu. Men i alla fall, han är skäligen misstänkt nu. Och det är en rätt... Det är en hög bevisgrad. Jag ska faktiskt googla lite här. Jag kan inte... Skäligen misstänkt är... Ja, det finns 4 grader av misstanke. Kan misstänkas. Skäligen misstänkt. På sannolika skäl misstänkt och tillräckliga skäl för åtal. Så för tillräckliga skäl för åtal krävs oftast erkännande eller bar gärning. Så vi har honom på alltså steg 2 här, vilket är Lars Olsson. Så vi kan fråga kläder med blodfläckarna på. Vi vill pressa honom lite. Ja, ni måste mena en skjorta och ett par byxor med röda fläckar på. Det är, ja, det ser ut som blod, men det är roströd bottenfärg. Jag använde de där kläderna när jag målade Pias båt i våras. Och det är hopplöst att få bort dem där. Då frågar vi om hur han förklarar kvittor från OK-macken i byxfickan. Ja, jag är ledsen. Jag har inte varit på de här macken alla bensin den 11/6. Det var ju då jag var hemma och söp. Jag var ju... Jag kunde ju för fan inte ta mig till toaletten en gång. Kan bensinen på köpshusbok om man kan använda sig till Pias båt? Ja, det skulle rent hypotetiskt ha kunnat. Vi brukar blanda bensinen med olja vi har i båten.
Okej, då får vi se hur det gick med husrannsakan. Till lägenheten finns en parkeringsplats. Han äger inte någon egen bil. Lars har lite bilder här, men det verkar inte som vi hittade så mycket på den punkten. Men vi sätter mer spaning på Lars Olsson. Jag tar det direkt. Spaning på Susanna Kinsland. Hon besökte en vän som verkade fylla år. Kemtvätten är... Vi prövar att undersöka kemtvätten en gång till och se om vi kan få något svar på huruvida det var färg eller blod. Tips angående Susanna Kindstrand som har ringt, meddelat oss och sagt att hon har någonting att berätta. Så då är det väl bäst att vi samtalar med henne och helt enkelt ser vad det kan tänkas vara som hon vill berätta. Ingenting intressant noterades. Vi fortsätter med spaning medan Susanna förhör Susanna Kindstrand. Jag och Lasse har ljugit tidigare. Nu kan jag inte hålla tyst längre. Vi har haft en kärleksrelation utan att Pia vetat om det. Och de där 3 dagarna i juni så festade jag och Lasse. Och så blev det mer än så. Och så kunde vi helt enkelt inte få nog av varandra. Lasse fick ju lite ångest över att han hade bedragit Pia. Han ville inte berätta det. Men nu när han är misstänkt så tyckte jag att det var nödvändigt att säga det. Vi kan väl fråga om Susanna var tillsammans med Lars under förmiddagen den 11:e? Ja. Ja, förutom en trekvart eller så. Det var jag som hade lånat Pias bil och tankat den på OK i Västberga. Det var väl väldigt suspekt att du sa det. Vi snackar om att varför hon åkte ända till Västberga för att tanka. Ja, men jag skulle ju handla lite bröd. Ja, så tog jag bilen för att bara tänka över vad det var jag och Lasse höll på med egentligen. Ja, och sen när jag hade handlat så passade jag på att fylla på lite bensin också. Ja, men det var ju ändå Pias bil jag hade lånat. Du vet om att jag inte tror ett dugg på vad du säger. Då kan vi väl fråga hur det kom sig att kvittot låg i Lars byxor. Nej, men han hade gett mig pengar att handla för. Och när jag kom tillbaka så stoppade jag ner pengarna i fickan tillsammans med kvittot. Ja, och det andra kvittot för brödet, det slängde jag, tror jag. Varför skulle du gjort det? Ytterligare förhör, mycket, mycket mer förhör. Vi kommer behöva gå till fullständigt. Polischefen söker mig. Det här kommer bli illa. Ja, vad ska man säga? Det är svårt att veta om den här Sanna ljuger eller talar sanning. Ljuger. Så länge hennes alibi behåller så är vi i stort sett tillbaka på ruta 1. Nu är det viktigt att inte ge upp. Det är därför vi inte... Så, då sätter vi en ytterligare spaning där. Eller faktum är att vi sätter en tredje spaning, eller spaning av uppenbara skäl. Sådär. Spaning på Lars Olsson. Lars Olsson åkte över till Pia Lindgrens arbetsplats och mötte henne. Där han överräckte en kartong med saker. De satte många ord med saker. De verkar som de kan ha splittrats över det här. Så vi får helt enkelt invänta nästa förhör med Susanna. Och sen så Susanna Kindstrand. Då får vi fråga om Lars hade en, hon och Lars hade en relation även de här 3 dagarna i juni. Det har ju legat luften länge. Men det var ju först nu som det blev något. Då kan vi fråga vilken tid på förmiddagen hon åkte och tankade. Strax efter 11, tror jag. Jag kommer inte ihåg exakt. Pias bil har satt vid Rudholmsskolan. Har du någon aning om hur det ligger Nej, till? Nej, det har jag inte. Utskriften med förhöret är klart. Och nu kommer vi behöva ha spaning på... Okej, så då tar vi Karina, Bea och så sen Daniela tekniker. Vi sätter spaning på Susanna. Och
förhör med Lars Olsson. Vi kommer behöva snacka med Pia också, men det kan faktiskt vänta. Jag tror också att vi kommer vilja ha spaning på någonting annat också, men jag kan inte riktigt. Alltså problemet är att vi kan inte ha spaning och förhör samtidigt. Det är problematiskt. Men nu behöver vi hitta någonting som bryter alibit. Kan vi Lars Olsson? Då kan vi fråga om det stämmer att om Susannas uppgifter stämmer. Ja, det är sant. Det stämmer. Då kan vi fråga om bakslaget med spriten var en lögn. På sätt och vis. Vi festade mycket, Sanna och jag, de dagarna. Och jag kunde inte kontrollera drickandet. Det blev för mycket. Så att, på sätt och vis är det ju sant då, att jag... Det var ett bakslag. Då kan vi fråga varför Lars inte berättat om Susanna tidigare. Men jag ville inte att Pia skulle få reda på något. Men nu är jag ju misstänkt, så att då tyckte Sanna och jag att det är lika bra att berätta allt. Om du vill berätta allt så berätta allt. Håll inte på och snacka en massa skit nu här. Jag är rätt övertygad om att det är han som har gjort det. Susanna Kinstrand hade... De kysstes flera gånger. Då sätter vi också spaning för Susanna Kinstrand. Så snackar vi med Pia. Det ser inte ut som Gärdet. Det finns inget hus sådär som ser ut som på Gärdet. Det är jag rätt övertygad om. Men vi har spaning på dem i alla fall. Har vi Susannas OKQ8 i Västberga? Jag tror att vi har kört en undersökning där. Men om vi inte har det så är det lika bra att göra det. Men Susannas bostad, vart ligger den? Där ligger den. Och den kan vi bara göra bevakning på. Vi kan inte göra någonting utöver det i nuläget. Vilket är lite frustrerande om jag får vara sådan. Men vi sätter en sparpunkt där. Jag är mycket noga med att ha korrekta sparpunkter så att jag slipper göra om någonting ifall jag skulle behöva. Eller göra om för mycket snarare. Det är väl rätt ord. Spaningen är klar. Pia Lindgren hämtar lite möbler. Vi sätter spaning på Lars igen. Vi kan fråga om Lars har målat med bottenfärg på Pias båt. Ja, det stämmer. Och det gjorde han i våras. Okej, vilken färg var det? En rödaktig färg. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Men den var lite rostbrun. Okej, då kan det vara så. Men vi frågar om vad de använder för bensin till båten. Någon gång så har vi ju köpt färdigblandad bensin. Men oftast så köper vi vanlig bilbensin som vi blandar med olja som vi har i båten. Då kan vi fråga om hon visste någonting om Lasse och Sannas kärlekshistoria. Nej. Men jag har nog haft på känn att Sanna varit förtjust i Lasse en längre tid. Kan det vara så att Lasse utnyttjade det? Ja, jag litade ju på Lasse. Men nu har han svikit det förtroendet. Och jag kommer nog inte kunna förlåta honom. Det kommer bli svårt. Utskriften, undersökningen där. Antalet kunder som ingenting misstänkt. De kan inte komma ihåg några. Det där var ju intressant. Susanna Kinsen har varit på Guns trafikskola i Västertorp. Vi ska köra en undersökning på bilskolan och om hon nu har tagit körlektioner. Undrar vilka tidpunkter som hon möjligtvis kan ha tagit de lektionerna. Spaning. Okidoki. Typiskt, vi fick inte. Lars Olsson befann sig i skärgårdshamnen fullt sysselsatt med att elda i en tunna. Han brände upp virke samt något tygliknande. Sparar vi ytterligare en dag här, ny dag. Då tar vi tillbaka Erik. Vi kommer behöva två ytterspan och sen så kan vi ta tillbaka Daniela så att vi har vårt A-lag här.
För det första så vill jag ha spaning på Lars. Jag vill ha spaning på Susanna. Undersökning bilskolan är klar. Hon är registrerad. Hon hade två lektioner på förmiddagen den 11 klockan 11. Damen i körskolans reception säger sig komma ihåg Susanna Kirsten och uppger att hon inte har missat den enda lektion. Sopsäck med kläder kan vi skicka. Vi skickar dig på bevakning. Bilskolan. Okej. Okay. Så Susanna Kirsten har alltså inte missat den enda lektion. Inte en enda. Tips angående Dragan. Han har skrivits ut för skottskadan. Jag tror att vi kan fullständigt skita i vad Dragan håller på med just nu. Det känns som att hans lilla drama med sina machopojkar inte är någonting vi behöver bry oss om. Spaning på Susanna. De sågs förälskade ut, de fick besök. Då snackar vi med Susanna Kindstrand då. Förhör och spaning på Lars. Men han eldade någonting vid skärgårdshamnen. Vi har inte hittat vad det än var som han brände. Han brände någonting, men vi verkar inte kunna hitta vad det var för någonting. Telefonsvarare, Susannas bostad, Jörgen och Anitas bostad, Saras bostad. Bensinkvittot, bilskolan. Vi har redan gjort en undersökning på den. Så vi får helt enkelt vänta och se vad Susanna säger om det faktum att vi har bevis på att hon inte missat en enda lektion. Vi kan fråga henne direkt. Okej. Jag har ljugit. Jag älskar Lasse och jag har ljugit för hans skull. Men jag vet att han inte kan ha dödat Eva. Han är en underbar person. Jag tror inte Pia riktigt kunde se vem Lasse var. Jag och Lasse har alltid haft en annan typ av kontakt. Vi kan fråga om hon var tillsammans med Lars Olsson på förmiddagen den 11. Nej, det var jag inte. Vi kan fråga om hon visste någonting om vad Lars gjorde förmiddagen den 11. Nej. Men jag är helt övertygad om att han var nedsupen. Men jag menar, det skick som jag träffade på honom dagen efter. Man blir inte så av några timmar supande, det är jag helt säker på. Vi kan fråga om de är ett par nu. Men vi älskar varandra. Jag hoppas att vi snart kommer att gifta oss. Jag vill ha barn med Lasse. Hon har inte vidare smak. Daniela söker mig. Du, jag tänkte på det här med bilklädseln. Vi kanske borde göra en morfologisk undersökning på sopsäcken som kroppen låg i. För att se om vi hittar fibrer från bilklädseln. Varför har ni inte gjort det redan? Gör det omedelbart. Bra Daniela, tack så mycket. Spaning på Dan. Fortsätt spaning på Lars. All spaning på Lars. Vi kan fortsätta ha spaning på Susanna. Så får vi se mordpusslet här. Han har inte längre Dalby. Så vi får väl se vad sopsäcken har och säger. Tips angående sopsäck. Enligt morfologisk undersökning av sopsäcken ska utföras, vars syfte är att bestämma. De återkommer med resultatet så fort som möjligt. Vi sitter och spara här nu. Och nu släcker vi ljuset för det här avsnittet. Ja, men vad i helvete? Tänd ljuset!